Hej och välkomna till dagens lektion. Det här är Hager. Idag ska vi prata om partikelverb. Jag har redan gjort en video som handlar om partikelverb och det här är del 2. Salamat كميك أنكم مساهم زلخو هاجري. لما أنت بزعوا partikelverb زبل مرب حزامة زلخو أبزح حلفة part del 1 وين ماني part حدا وين ما كفال حدا لنا سرحنا لنا لما أنت ماني del 2 وين ماني part 2 نايتم أتصل تغرينا. I den här videon kommer jag ge exempel på gå plus olika partiklar och lägger plus olika partiklar. Abznai loma anti dumani gå niskal partikel qoimu zhbo melaqti kom dumani lägger zbil qal niskal partikel qoimu zhbo melaqti ፍልያቱን ወይ ድማ ትርጉሙን ክርኤና ስለጽቦ ምክታል går plus partikel. Ordet går betyder precis som vi ser här på bilden att man promenerar. Går betyder samma som promenerar. Går نبينو بزي partikel كون كله مخاد ويد ماني لك كم تابس النريو زلنا كومو يترجم. Men om en partikel står tillsammans med går, då kan det betyda något annat. إذا gårgen partikeln här حجمتنا كال ترجم كل ويخلي كال يسمع مالتي totally مسمخادون مرخاب زيبلو خون خلي مالتي. Nu ska vi titta på ett exempel. Gå plus en partikel. Gå, alltså gå plus ner. Gå ner. Vad betyder gå ner? Gå ner betyder minska eller sjunka. Gå ner partikel ማለት ቀዳማይ ቪዲዮ ርኢናና አይነቱም ተም ፓርቲክል ወይ እንታይት ፓርቲክል ትርጉሙ አው ተመልስና ሀሮየን ኸልና እንድሕር ሓሊፍና ኣሎ go ner ማለት مقناس ወይ مقدال منكاي ማለት ነው. Man kan till exempel säga jag vill gå ner i vikt. Jag vill gå ner i vikt. Jag vill gå ner i vikt ማለት ድማኒ አነ ክብደቴ ክጎድል ይደልልህ ማለት ነው። ስለዚህ ከም ክብደት مقدال ወይ مقدال ጌርና ተጠቅምናሉ ማለት ነው. Man kan också säga så här. Priset har gått ner. Man kan också syfta på ett pris. ዋጋውን ክትቀመሉ ትኽእል ኢኻ ዋጋ ጎዲሉን ክትብል ትኽእል ኢኻ till exempel priset har gått ner ዋጋ ጎዲሉሎ ክትብል ትኽእል ኢኻ ንበይና ተትኾን ነራ ታጎር ምኻድ ጥራሕ ተረዲኣትና እንተ ትነብር ነራ ካል ፓርቲክል مسمعنا ده particle زي تردينا دنجرجر كأتونا يخلي مالتي سلازي نخمزيت particle verb زبال نريئو زلنا لهم أنت مالتي كالق ترجم كم زلوا كفلت مثلا سلازي particle ده هالمتشي بدحري verb كتستوعلو ليك باكا مالتي. Vi fortsätter prata om partikelverb. بزعبا partikelverb innan zarf زلنا och då är det verbet gå plus partikel eller olika partiklar. Nu ska vi titta på ett ord eller två ord. Gå plus ut. Gå ut. Gå ut betyder att man äter på en restaurang eller dansa på diskotek eller har eller att man äter middag med sina kompisar. Gå ut betyder inte att man bara tar promenad eller att man går ut, att man bara promenerar. Det är inte det vad gå ut betyder i det här fallet.
Gå ut ማለት ልክ ከምቲ በቃል ተጻሒፉ ዘሎ ይኮናል ማለት go ut ማለት ኣብ ደገ ኸይድካ ምኻድ እግርኻ ወክ ምግባር ማለት ጥራሕ ይኮናል ወይ ድማ ከምኡ ይኮናል እንታይ ዳዩ ምስ ኣርክትኻ ክኸውን ይኽእል ምስ መሓዝኻ ክኸውን ይኽእል ወይ ድማ ምስ ካልእ ቤተሰብካ ክኸውን ይኽእል ደገ ወፂኻ ናይ ድራር መደብ ክህልወካ ይኽእል ወይ እውን ናብ ዲስኮት ከይድ ትኽእል ትኸውን ወይ ሻሂ ክትሰቲ ደገ ትወፅእ ክትብል ከለኻ gå ut ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ከም ንኣብነት jag ska gå ut med min flickvän ikväll. أنا مسافك أيتي لومي كوتسي دقة كوتسي مالتكن وي مدب كلوني وناي درار ويناي شاهي ويناي قلم مالتيو لازم بهم يقلت مالتيو Det kan också betyda sluta gälla eller sluta fungera. Gå ut kan ترجمون له زدماني እንታይ ማለት እዩ ከም ካልኣይ ትርጉሙ ማለት እዩ ካልኦን የስምዕ ሓደ ነገር ስርሑ ክውድእ እንከሎ ከም ንኣብነት ኤክስፓየር ክኸውን ከሎ ሓደ ነገር ዕሎቱ ክሓልፍ ከሎ ጎሩት ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ከም ንኣብነት jag kan ta ett exempel här mitt pass har gått ut ናተይ ፓስፖርተይ ዕለታዊ ወዲቓ ወይ ድማ ሓሊፋ ትብል ማለት እዩ እዚ ጎት ut ኣብ ሱፕሪኒም ዘሎ እዩ ማለት እዩ ሕሉፍ እዩ ማለት እዩ gå plus olika partiklar eller en partikel har vi här har vi en partikel som ska sitta tillsammans med ordet gå bort betyder dö eller avlida. Gå bort ማለት መሟት ማለት እዩ ወይ ምፍላይ ማለት እዩ Min farfar gick bort när han var 95 år gammal. Min farfar gick bort när han var 95 år gammal. أبا حقي ود 95 ዓመት ከሎ ሞይቱ ወይ ድማ ተፈሊና ወይ ዓሪፉ ማለት እዩ ስለዚህ gick bort ማለት ሞት ማለት እዩ ምፍላይ gick det är för att det är preteritum ሕሉፍ ማለት እዩ gick och man kan säga gå bort eller ska gå bort beroende på vad man har för tempos እዚ gick ሕሉፍ ሆናሉ ማለት እዩ ኣብዚ ከነሰውሎ ዘለና እቲ verb ኩሉ ግዜ ምስ ቴምፖስ ይቀያየር እዩ ምናልባት ኣብዘን ዝሓለፋ ዝረኣናዮ ቪድዮታት ንሪእና ንኾይና ኣብቲ ናይ ቀዳማይ ዝነበረና ፓርት ኣብኡ ብዙሕ ኣይንሰርሕና ዘለና ምክንያቱም እቲ ፓርቲክል ቀንዲ ፎከስ ጌርና ስለ ዝመፀና ማለት እዩ gå plus partikel och nu har vi en till partikel som ska stå tillsammans med ett verb eller med verbet gå. Då är det gå igenom. Gå igenom betyder kontrollera, granska, läsa eller rätta. Gå igenom ማለት ኮንትሮል ምግባር ወይ ምንባብ ወይ ምቁፅፃር ንሓለፍካ ክትሪኦም ከለኻ ምናልባት ምስ መምህርካ ክኸውን ይኽእል ሕልፍ ናበልካ ክትሪኦም ከለኻ ወይ እውን ምእራም ከስምዕ ይኽእል እዩ Vi ska gå igenom uppgifterna tillsammans. Om vi tittar på bilden här så ser vi en lärare med en liten flicka med sin elev. Och läraren går igenom uppgifterna. ድሕር ዛስእሊ ርኢና እንታይ ማለት ምዃኑ እቲ gå igenom ትርጉሙ ክርዳና ይኽእል እዩ läraren går igenom uppgifterna tillsammans med eleven eller med sin elev مستماريتو مستماريا مستماريتا الرمالة مالتي Det kan också betyda erfarenhet. Gå igenom kan också betyda en erfarenhet.
eller upplevelse. Gå igenom hade ተመክሮ ወይ ድማ ተሓልፎ ዘለካ ክትገልጽውን ክትጥቀመሉ ትኽእል ኢኻ ኣብ ገለገለ እዋን ማለት እዩ till exempel jag går igenom svåra tider jag går igenom svåra tider ኣነ ብከቢድ እዋን ይሓልፍ ኣለኹ ማለት እዩ ኣነ ብከቢድ እዋን ይሓልፍ ኣለኹ ሓደ ተመክሮ ናይ ህይወት ትኸዶ ዘለካ እውን ብከምዚ ኣገባብ ክትገልጽ ትኽእል ኢኻ Och här har vi ett nytt verb som ska sitta tillsammans med en partikel. Och då är det lägga ut. جرماني خلق verb حزنا مثل عندنا lägga och man lägger زبل مس partikel تنهرينا lägger ut eller lägga ut. Lägga ut betyder att man publicerar eller betalar för någon annan. Det betyder att man publicerar, det kan vara en video eller en annons. Men det betyder också att man betalar för någon annan. Lägga ut ማለት ሓደ ነገር publicera ወይ ድማ annons ክትገብሮን ከለኻ ከተእትዎን ከለኻ ክኸውን ይኽእል ትርጉሙ ካልእ ድማኒ ንሓደ ሰብ ክትከፍለሉን ከለኻ ኣብ ክንዲ ናይ ሓደ ሰብ ንስኻ ክትከፍልን ከለኻ ወይ ምኽፋል ኣብ ክንዲ ካልእ ሰብ እውን ትርጉም ክህልዎ ይኽእል እዩ ማለት እዩ ወይ ድማ እዩ ኣብነት ጌርና ድማኒ ክሪአና ተማት ምዃና Jag ska lägga ut en annons på Facebook. Jag ska lägga ut en annons på Facebook. أنا على فيسبوك هذا annons with money هذا شيء كون خل ويون هذا ريكلام بقول له زله نقدر كون خل أب فيسبوك كأتوين ويد ما كزربو حي كقالوا حي مالته Jag glömde mitt bankkort. Jag glömde mitt bankkort. Kan du lägga ut för mig? أنا بانكار دي رسائل له ويرسعيه كيف اللي تخلون عاي مالتي Kan du lägga ut för mig? Nej, كيف اللي تخلون أبكن دايما الوقت ملسل كاخ اللي هون ده هاد كن أبكن دايما كيفلو مالتي man betalar för någon annan lägga ut betyder att man betalar för någon annan precis som vi ser här på bilden. Han som vi ser på bilden betalar för någon annan. Han lägger ut för någon annan. Lägg av. Lägg av betyder sluta skoja, spara eller avsluta. Lägg av ማለት ሰለስተ ትርጉም ክህልዎ ይኽእል እዩ sluta skoja ኣቋርፅ ምልጋፅ ኣቋርፅ ወይ ትላገፅ ከም ማለት ትርጉም ክኸውን ይኽእል እዩ spara ምውህላል ወይ ምኽዛን ወይ ሴቭ ምግባር ማለት እዩ avsluta ወይ ድማ ሙዳእ ወይ ምዝዛም ክኸውን ይኽእል እዩ ምቁራፅ ክኸውን ይኽእል እዩ ትርጉም ማለት እዩ Vi har 3 exempel. Eller jag kommer att ge 3 exempel för restavnet KB. Så att vi kan, för att vi ska kunna förstå bättre hur vi ska använda, eller hur vi kan använda ordet lägg av. Men tan كم يجينا هم نتكلم تقال كردانا بسلستين استفعلوا يتوجمالو الناس لزلنا بسلستين سلست أبنت كسرها ملو حسابات مالتي. Som vi ser här på bilden så är det Amanda och Sara som sitter och pratar. Amanda säger jag kan flyga.
och Sara svarar nej, lägg av. أبسل خمر يزلنا أماندا ساران إزارة والله أماندا تايلا كنفر خلي عنه سارة دمايلاتا ني لج أوف أي تلاقتي وي لاقتي أقوارتي مالتي أب نزم صحوا من تنزيل رأس خلونا نيله أبدا مو مالتي example 2 قلت دخلت أبنت Jag lägger av 1000 kronor i månaden. Jag lägger av 1000 kronor i månaden. أورحي حد شح كراون يغمت ويد ماني سيف قبر ويد ما يوهلن lägger av 1000 kronor i månaden. Exempel nummer 3 salsit ämnet. Jag ska lägga av med rökningen. Jag ska lägga av med rökningen. شجرة متكخ كقارتي ومتكخ كقارتي lägga av med rökningen. يبلغنا له مالتي القرات مالتي. Lägga plus partikel. Och nu ska vi titta på ett ord som ska stå med ordet eller verbet lägga. Lägga på. Lägga på betyder ha på eller avsluta ett samtal. Det kan också betyda posta, men det är bara de vi ska prata om nu. Lägga på malet حدا نجر تجبروا نجر خون خالي أب مجبي تأتوا بالعلك خون خالي ويون أب على حدا نجر كال نجر تجبرن كلها لقى بوا يبهل أبنت مسحبنا زيادة خبر هالنايو ويد ماني avsluta samtal معت أو تليفون خون خالي ويد ماني حدا زر. Kan du lägga på lite ost? Kan du lägga på lite ost? قرب تشيز ويد ماني فرماجو كتقبروا تخيل ده يبلع له نالبات أبيت مجبوهم متكام تخيل تخون. Kan du lägga på lite ost? Det är jättevanligt att man använder att man säger så på en restaurang. Av hade bit magri kom åt väl azilumuri. Kan du lägga på lite sås? Kan du lägga på lite tomater? كتبت تخيل مالتي lägga på مالت هجي hade قبل علي مجبهاس خون الكاتريليا خون خلنا عملت ويكاتوت لليو نجار. Jag lägger på samtalet. Jag lägger på samtalet. أنا تليفوني عطواله. أنا تليفوني عطواله. lägger på مالت كمعت أو خون خلي. Jag lägger på samtalet tills telefonen عطله مالت.